Välkommen till en ny video. Detta introt spelar jag in när jag redigerar videon. Jag valde att ta bort introt som jag spelade in då jag spelade in det på min iPad och jag tyckte att det var för dålig kvalitet och för dåligt ljud och det passade verkligen inte in i videon, så jag valde att radera det klippet. I denna videon ska ni få följa med mig under 2 dagar, så jag hoppas att du kommer att tycka om denna videon. Nu är jag tillbaka på kameran, nu har jag varit uppe och fixat mig, bytt om som ni kan se och sminkat mig sådär. Så att nu har jag min kamera. Planerna för idag är att jag ska faktiskt på arbetsintervju. Nu är klockan 11.30 så ska jag på en arbetsintervju, så det är egentligen enda inplanerade planen jag har för idag. Jag tänkte också att jag skulle dra till gymmet också. Jag ska till gymmet någon gång under dagen och på arbetsintervju. Så det är planen för idag. För att jag ska vara redo och gå till gymmet direkt efter jag kanske har ätit eller kanske efter arbetsintervju, så har jag faktiskt mina träningskläder under här. Så jag har träning t-shirt och ett par träningstights under här. Det är -4 grader ute, så det är otroligt kallt. Även om att det är sol så är det riktigt kallt, så att ha 2 lager är lämpligt för idag. Jag ska ta och köra snart, alltså det är ändå 40 minuter kvar, mer än det. Men jag vill verkligen vara säker på att jag hittar en parkering. I och med att det är så kallt som jag sa att det är, -4 ute, så blir det den långa jackan på tjocka vinterjackan. Mössa. Som -4. Det blåser dock ingenting, vilket är så unfortunate. Alltså det blåser typ alltid här, och nu när det är -4 så blåser det självklart inte. Men mössa och handskar. Ratten är så otroligt kall innan, när man kör iväg, och egentligen hela vägen. För att det tar jättelång tid för bilen blir varm. Så att ha handskar är ett prio. Och det finns självklart ingen rattvärme. Det har vi inte. Så att ja. Så detta blir outfiten och of course Uggs. Det är vinter, ingen snö, men otroligt mycket vinter, så det blir vinterskor på. Nu blev jag precis klar med arbetsintervjun. Det var en väldigt kort intervju, det tog inte alls lång tid. Nu tänkte jag faktiskt köra till gymmet. Jag var på gymmet vid den här tiden igår och det var så lite folk. Och det är så drömmen att vara på gymmet här, så lite folk. Så att, alltså även om att jag åt tidigare idag än vad jag gjorde igår. En timme tidigare, så det var inte jättemycket. Och det var helt fel val att välja den här jackan. Jag glömmer också att denna är för liten. Jag kan inte stänga dragkedjan riktigt. Eller jag måste kämpa lite för att den är för liten. Så jag kunde ju inte stänga den. Och det är väldigt varmt. Nu säger bilen att det är 11 grader. Det är det ju inte. Bilen står i solen. Men alltså ändå liksom. Alltså det är ju plusgrader i solen, så att, ja, det här var alldeles fel jacka. Men nu är jag färdig på gymmet och jag har faktiskt även duschat och ja, fått på mig samma kläder igen. Jag kände att jag ville ha samma kläder igen. Jag är hos mormor nu. Jag skulle vilja äta lunch med henne. Så jag är här nu, så jag duschade här och bytte om. Alltså jag blir så svettig efter gymmet, så att alltså inte duscha direkt efter. Jag kan inte göra det. Alltså jag måste typ duscha direkt så fort jag kommer hem liksom, annars känner jag mig jätteäcklig. Så det jag har gjort, jag har duschat, jag har varit på gymmet. Man kan inte tro det i och med att jag har exakt samma kläder på mig och jag filmade ingenting på gymmet. Men jag har det. Det var fullare än vad det var igår och det var folk lite runt omkring och jag vill inte filma någon annan. Så därför filmade jag ingenting och sen glömde jag också bort. Så. Men jag har i alla fall varit på gymmet nu och jag ska äta lunch nu, så det ska bli gott. Hallå, sådär 6 timmar, 7 timmar senare. Det är otroligt mycket senare, det har blivit mörkt ute. Jag var stanna kvar hos mormor ett tag efter jag åt, spelade kort. Och sen så kör jag hem och när jag kom hem så var jag vid sängen och somnade. Alltså jag var så trött, alltså jag sov inte jättebra i natt för jag var så nervös över idag. Nu tänkte jag att jag skulle göra toast, eller tänkte, jag håller på att göra toast. När jag gör toast så gör jag den alltid på samma sätt. Jag har ost, det är olika ost, jag har bara vanlig smörgåsost. Sen har jag alltid ananas. Jag älskar, älskar, älskar ananas. Alla som känner mig vet att jag älskar ananas. Så att ananas, en skiva ananas, har jag alltid på. Och sen toppar jag det med oregano.
krydda måste vara på när det ska vara toast. Så kryddan jag väljer är oregano. Så nu ska jag bara öppna den här burken, lägga på en annan skiva och hälla på lite oregano. Och sen är min toast färdig. Eller nej, den är inte. Den ska in i smörgåsgrillen såklart efter det. Något som jag glömde säga var att, ja, som sagt, som jag sa innan, så älskar jag ananas. Men i och med att jag älskar ananas så häller vi alltid upp ananasjuicen i ett sån här paket i ett glas. För att jag tänker inte bara hälla ut den goda ananasjuicen. Så det dricker jag alltid upp. Nu är min toast färdig och här har vi det färdiga resultatet. Denna smörgåsgrillen är lite för liten så de blir alltid så här med kanter runt som jag inte tycker om. Men det är som det är. Så jag ska äta min toast nu och dricka saft. Det är jordgubb lime, Kiviks jordgubb lime saft. Och samtidigt så ska jag kolla på Folkens Värld. Det är torsdag och det kommer upp ett nytt avsnitt om en timme. Jag har inte sett, jag såg inte förra veckans, så jag ska kolla på det nu och sen kolla på dagens om en timme, eller så kollar jag lite senare. Vi får se, men jag ska i alla fall kolla på förra veckans Folkens Värld nu. Sitter jag här framför soffan och har kollat på båda avsnitten av Folkens Värld. Jag hann se klart förra veckans precis i tid till att denna veckans kom ut. Så jag kollade det enligt tablån. Eller ja, tv. Och nu är det slut. Klockan har blivit mer än 9. Jag har fixat lite glass. Det är kola, havssalt, glass, sias med strössel på. För jag kände för att jag vill ha strössel. Så det här blev det. Jag ska äta detta nu medan jag kollar på Svenska Fall. Jag kände för att jag ville kolla på det. Jag höll på med en hel del grejer medan jag kollar på Wahlgrens Värld. Jag sökte bland annat lite jobb. Jag söker fortfarande jobb även om att jag var på arbetsintervju idag. Och sen så kollade jag även på saker att göra i London. Jag blev så otroligt taggad på att nu komma till London igen. Så jag började söka upp så här på TripAdvisor och gick jag in på rekommendationer till vad man ska göra i London. Så då skrev jag ner några där. Jag kollade även upp Chelsea FC matcher, om det är någon match när vi är där. Och det är det, eller vi har ju ingenting bokat, det är ingenting som är planerat. Jag bara kollar lite och det är lite matcher då. Jag vet inte när vi åker eller någonting. Jag bara kollar runt matcher och det finns matcher. Och sen kollar jag även ABBA Voyage. Alltså jag såg ju att i Folkens Värld så var Benjamin och Pernilla på ABBA Voyage. Och då blev jag så här bara, nej men herregud, det är ju det man ska göra. Alltså det är någonting som jag verkligen vill se sen det kom ut. Så det är liksom verkligen ett måste när vi är där, att gå på ABBA. Jag tänkte gå och lägga mig nu, men i och med att jag inte filmade så särskilt mycket idag, så tänker jag att jag också filmar och uppdaterar er om min dag imorgon också. These skies of different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. Stay, cause I've got it, but there was no other way.
us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard. You know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you ever? God morgon, eller det är egentligen inte morgon, det är eftermiddag. Jag ska äta min frukost nu. Det blev 2 stycken rostade mackor. Jag skulle egentligen bara ta en, för att jag ska äta en lunch ganska snart. Men sen var det 2 kvar i paketet, så då tog jag båda 2. Och sen så har jag min Brämhults här, den nypon grejen. Nu ska jag äta detta och kolla på Svenska fall. Jag började kolla på ett fall igår, men det var 2 avsnitt i det. Och jag var så trött när jag skulle kolla på andra, så jag orkade inte det. Så jag ska fortsätta kolla klart på det medan jag äter min frukost. Nu håller jag på och fixar mig för dagen. Jag tänkte att jag skulle sminka mig idag också, för att jag känner för det. Mina planer för idag egentligen, alltså ingenting är riktigt bestämt för vad jag ska göra idag. Jag ska träffa Elin, men vi har liksom inte bestämt vad vi ska göra. Jag ska även äta hos mormor lunch. Det är därför jag sa att jag ska äta lunch snart. Jag ska äta 12.30 och klockan är nu 11.30. Så att, ja, det är det som är planerna. Så får vi se vad som händer med Elin, vad vi ska göra och så. Jag har faktiskt även en annan resa inplanerad och bokad, så, som jag är otroligt taggad på. Men det är också mycket senare. Det är i maj. Jag ska till Malta och hälsa på Ellen. Hon bor numera på Malta och jag träffar henne då väldigt sällan. Så att det ska bli så otroligt kul. Nu blir det jättemycket concealer. Det ska bli så otroligt kul att få träffa henne där. Jag har inte varit på Malta någon gång. Så det ska bli kul att få se Malta och sen att då för mig undersöka Malta, eller ja, sightsa på Malta när hon redan kan allting för att hon bor där. Så det är en resa som är inplanerad och som jag är otroligt taggad på. I och med att hon bor där så kommer jag ju då självklart att flyga dit själv. Och det är faktiskt första gången jag flyger utanför Sverige helt själv. Jag har ju varit utanför Sverige, det har jag varit otroligt många gånger. Men jag har aldrig åkt själv utanför Sverige. Så det blir något spännande. Jag har flygit inrikes själv väldigt många gånger. Men då är det ju direktflyg såklart. Och ingen byte och ja, väldigt enkelt. Nu är ju det utrikes med byten och ett byte är det. Så att, ja, det blir spännande att se. Jag vet att jag inte laddat upp många videos alls nu i 2023. Men jag har kommit till en period där jag inte riktigt känner mig inspirerad till vad jag ska göra. Jag har ju äntligen laddat upp min första true crime video och jag är inte jättestolt över den. Det var ju som sagt min första. Jag visste inte hur jag skulle, vilket sätt jag skulle berätta det på. Det är väldigt svårt att komma på hur man ska berätta det och vilka delar ska man ta med, vilka delar ska man inte ta med, vad ska man börja med. Men jag tyckte ändå helt okej. Alltså jag fick fram det som skulle komma fram. Och jag har inte börjat med att researcha ett annat fall. Men jag håller på och letar efter vad det är för fall jag ska ta upp. Så där, nu är jag klar med sminket. Nu ska jag bara ta och byta kläder. Och sen tänker jag att jag kör till mormor. Detta fick bli outfiten för idag. En bara tjock tröja. Samma jeans som igår, för att de är så otroligt sköna. Och jag orkar inte ha ett par lite mindre sköna jeans. Och sen idag min, den rätta jackan, den som passar mig, den jag alltid har på mig. Inte lika kallt idag, men ändå kallt, men jag vill ha den här jackan. Och så kör vi på mina Uggs, för att jag vill ha något varmt. Jag vet inte, jag vill ha mina Uggs, så vi kör på Uggs. Nu ska jag ta och köra till mormor. Nu är jag på väg hem från mormor. Jag har ätit. Det blev inget med London nu. Hon hade lite planer nu efter och så. Så att jag kommer nog köra till mormor i helgen. Så nu ska jag hem och kanske kolla lite på grejer till London. Det är ju väldigt mycket. Det är liksom kolla vad man ska göra. Och sen är det ju kolla
var man ska bo också. Det finns ju så många ställen som man kan bo på. Det är ju liksom inte bara ett ställe. Så det är också här, ja, vart ska vi bo? Så det är också det. Sen har vi inte heller pratat, vi pratar inget mer om när det ska vara. Men vi pratade lite om att det ska vara i maj i alla fall. Det var det jag tänkte också. Så ja, nu ska jag då ta mig hem och researcha lite. Och jag och Elin har pratat lite mer och det blir nog ikväll vi ska ses. Jag har kommit hem som ni kan se. Och jag tänkte nu ta och redigera vad jag har filmat på denna vloggen. Jag tänkte så får, har jag någonting att göra. Och så har jag även skärt ett äppel här. Och så tänkte jag också dricka en festis som jag har haft hemma nu ganska länge. Kiwi pineapple. Det var länge sedan jag drack festis. Planerna med Elin ändrades. Det var lite oklart hur det skulle bli med ikväll. Så vi ska träffas nu istället. Klockan är 4. Så jag är på väg ut nu. Vi skulle träffas i en galleria och fika. Nu har jag träffat Elin. Och jag sitter just nu. Max parkering. Jag har bestämt mig att jag ska äta Max. Jag visste inte vad jag skulle äta ikväll. Det är fredag. Och jag vill äta någonting gott. Då något speciellt. Jag har ätit väldigt mycket vegetariskt den här veckan. Så det blir Max. Ja, nu ser jag inte ni. Men jag är i alla fall inne på Max-appen här. Jag beställer alltid via Max-appen. Jag tycker den är jättebra. Nu har jag kommit hem. Och som sagt så stannar jag till på Max. Och jag ska nu äta min Max-mat. Jag tog en originalburgare utan original dressing, lök och tomat. Och pommes till det. Jag tog mål. Och sen tog jag också en milkshake. Men när jag satt in i kylskåpet så länge. Så istället så ska jag dricka en Pepsi Max till maten. Och jag ska kolla på någonting också. Vet inte vad än. Jag har ätit nu och jag tänkte att jag skulle ta ett bad. Jag blev väldigt frusen nu när jag var ute. Jag fryser väldigt mycket. Och jag känner för att ta ett väldigt varmt och skönt bad. Så jag ska ta och sätta på vattnet i badkaret. Och sen ta och bada. Det ska bli så skönt. Det var ändå hyfsat länge sedan jag badade. Så att det ska bli riktigt skönt. Jag tänkte att jag också avslutar videon nu. Jag tänker att jag kanske kan filma någonting från badet lite. Men att jag avslutar. Eller spelar in outrot nu. Så jag hoppas att du tyckte om denna videon. Så hoppas jag att du kommer att kolla på min nästa video.